ska nu göra en resa till Marrakesh. Men på vägen ska vi göra ett stopp i den gamla handelsstaden Essaouira. Nordafrikas infödda befolkning kallas berber och de äldsta källor talar om deras varma intresse för krig, månggifte, stridsvagnar och jordar av får och getter. I sidan av de stora vägarna sker transporterna på åsnerygg. De som bor i södra Marocko föredrar kameler eftersom södra Marocko består av öken. När vi närmar oss Essaouira är det första vi ser en mur som omgärdar hela staden. Det var sultan Sidi Mohammed som på 1700-talet lät bygga om den gamla staden helt och hållet. Han ville samla all export i en hamn så att den skulle bli lättare att kontrollera. I hamnen är det alltid livligt. Här finns båtbyggare, fiskgrillar och tillfälliga restauranger mellan bryggorna. När vi stiger in genom stadsporten möter oss en stad med ett särpräglat utseende genom sin blandning av klassisk och morisk arkitektur. När det finns turister finns det souvenirer. Här har man specialiserat sig på träsnideri. Vi vill känna av stadens verkliga puls och lämna därför turiststråket. Här hjälper några barn till att bära brödet till ugnen. Med en stund fylls gatan av doften av nygräddat bröd.
Det var ryttarskaror från arabiska halvön som införde islam i Marocko. 30 år senare startade den muslimska invasionen av Spanien. Under denna tid var det många män i Marocko som blev slavar eller rekryterades till armén. Den här stora reservoaren förser trädgårdar och fruktodlingar väster om staden med vatten. Ett populärt ställe för picknick, speciellt för ungdomar. Gravtradisjon. To måter. Enten så legges man på skulderen, en på akselen ned, så kan legge på siden, og skal ansiktet være vendt mot Mekka, den hellige by. Den andre måten at man kan legges på ryggen. Da skal vel strengt tatt alle de 100 gravene cirka her inne, da være vendt i samme retning. Skulle ikke det? Og jeg pekte på denne graven med den store pyramiden bak den lille palmen der. Den jo ikke i samme lengderetning som de andre gravene her, som man ser rundt her. Så nesten alle andre, de peker jo i den retningen, mens den graven der, den går på den retningen. Forstår alle hva jeg mener? Og det viser at da som nå, så muslimer veldig tolerante, veldig åpne for andre religioner. Det der var sannsynligvis en kristen eller en jøde, som da var høyt oppe i sultanens hopp. Og han fikk da lov til å bli gravlagt her sammen med de andre. Graven ser ganske lik ut. Eneste forskjellen da at det ikke skal være i retning av Mekka. Yeah.
kommer det påskar. Det är vi har kommet oss inn i Bahia-palasset. Palasset som ble påbegynt på slutten av forrige århundre og sto ferdig 1900. Palasset tilhører i dag kong Hassan II av Marokko. Så her nede hvor vi skal gå, så det ingen møbler igjen. Det ikke noe inventar her igjen. For når kong Hassan kommer på besøk til Marrakesh, så blir palasset her stengt, lukket. Det blir en del av kongens hoff. De bor oppe der i andre etasje, andre våning. Og der oppe så det møbler og inventar igjen. Men der oppe får da ikke vi gå til å komme. Så her nede det ingenting igjen, fordi det da turister. Mens der oppe så alt inventar igjen, fordi det da bor en del av hoffet til kongen. Det mest kjente, det den som heter Nilens juvel. Kanskje noen som har sett eller hørt den. Den jo noen år gammel. Fotfil, marokkansk fotfil på føttet. Kikker rundt. Marokkanske tapeter også. Det fin kålblomster, så tapeter og smaker finikkel også. Og for hvite tanden, arakdritt. Lutta med litt vatten og tygge. Og efter, bare gnugga på tanden og bli hvite. Olja. Den gula, det apelsin. Och apelsin, det bra mot insomnia. Dricka 2 droppar apelsin i ett glas vatten och den sover gott. Tillbaka till lugnet. Agadir är Marokkos största och populäraste badort.
Det är samtidigt den lugnaste och minst krävande staden. Här kan man ligga och slöa på gräset på hotellpoolen. Ta en tur mot stranden och på vägen titta på fåglarna i parken. Gracias.